första perioden så tar skogsförledningen med 1-0 genom nummer 40, Alexander Lundvall, utan assist. Assist genom nummer 19, Dennis Vidholm.
1705. Lukas Sandin utvisas 2 minuter för tripping. Tid 13.51. Det återstår 1 minut av första perioden.
perioden slutar 2-1 till Skogsbo. Skottstatistik 6 till Skogsbo, 9 till Sätra. Thank you.
rulla in i andra perioden för säkra ledningen med 2-3 genom nummer 14 Alexander Ljungkrantz. Utökar till 2-4 genom nummer 5, William Westlund, utan assist. Tid 10.51. Yeah.
matchen slutar 2-4 till Sätra. Skottstatistiken i andra perioden 10 till Skogsbo, 9 till Sätra. Totalt i matchen 16